god morgon på er allihopa och välkomna till mitt kök. Så här måndagen efter midsommar så har säkert många av er gått på semester och då vill man ju laga någonting lätt och enkelt och framförallt ska det gå väldigt, väldigt fort. Intressant. Så jag har valt att göra en perfekt måndagssallad, nämligen på färdiggrillad kyckling. Ta den som ni grillade i helgen som kanske blir över eller köper ni i affären. Till det här massor med härliga grönsaker så ska vi kräma till den med lite god roquefortost. Och så ska vi toppa med lite sidfläsk och valnötter. Men jag börjar med kycklingen som vi ska plocka i bitar. Man kan tänka på när man plockar ner en kyckling till en sallad är att själva skinnet har ju tappat sin spänst och den här frasiga goda känslan. Det blir oftast lite slämmigt. Så ta bort det väldigt noggrant så slipper man ha så här onödigt slämmiga bitar i sin sallad. Det som är bra med den här rätten är att man kan använda allting på kycklingen. Du kan plocka bort varenda liten del och man tar tillvara allt kött som finns. För dig som inte gillar att lägga så mycket tid i köket på vardagsmiddagen så är ju faktiskt en färdiggrillad kyckling ett perfekt sätt att få en bra middag och snabbt. Kycklingen får ligga i bunken så ska vi fortsätta med salladen. Vi gör den lite bakvänt. Jag ska nämligen ha torrrosta lite valnötter som kommer vara på salladen i slutet. Men i den här salladen kommer jag också ha en dressing gjord på roquefortost. Och just roquefortost och valnötter är fantastiskt gott. Efter jag har rostat de här i samma panna ska vi steka lite sidfläsk. Till den här rätten har jag valt en bit helt rökt sidfläsk. Man kan välja bacon också men det här blir lite godare, smakar lite mera. Var noga med att ta bort svålen först och sen så skär vi ner den i skivor och sen i strimlor. Valnötterna är färdiga. Ska vi bara steka själva sidfläsket. Och faktiskt är det så att den här veckan så ger Mitt Kök Sverige-resan sig ut på sin tredje sommarturné. Och den här veckan befinner vi oss i Stockholm. Och för att få lite Stockholmsanknytning till den här rätten så har jag valt det här sidfläsket just som kommer från Roslagen. Sverigeresan är ju Mitt Köks sommarturné där Lisa Lemke och jag ger oss ut runt omkring i Sverige och lagar mat på lokala råvaror och ser vad Sverige har att erbjuda i sitt skafferi. Medan fläsket steker så ska jag skära ner lite grönsaker. Jag kommer ha lite rädisor, sockerärtor och champinjoner. Alla grönsaker går ner råa i salladen. Det gör ingenting för det är otroligt gott med lite krisp i den här salladen när man har det här trådiga kycklingköttet och lite krispiga grönsaker. Nu ska jag avsluta det här med lite lök. Och jag har valt en sån här salladslök eller vårlök. Det finns ju också knipplök som man kan få tag på nu i butikerna. Och det som egentligen är signifikativt för de lökarna är att de är ganska milda och att man kan ha i dem råa i en sallad. Gul lök däremot har ju väldigt, väldigt mycket svavelsyra som gör att det blir otroligt starkt när man äter den rå. Så därför föredrar jag den här vårlöken eller knipplöken. En annan sak som är bra med den här löken är att man kan använda allting. Det enda man behöver kolla på är när den börjar bli lite så här ansatt här uppe i topparna. De behöver man inte använda för de är lite ruttna helt enkelt. Då ska vi ha dressingen och i den ska vi ha lite roquefortost har jag valt idag, men du kan använda gorgonzola eller santagyr eller en svensk blåmögelost. Osten har ju så mycket smak i sig själv så den kommer ge dressingen det här som vinäger och olja och salt och peppar annars ger. Vi ska bara blanda den med lite kvarg och lite gräddfil så är det färdigt. Då är den krämiga delen av salladen färdig och det är dags att lägga upp. Till den här salladen har jag valt två olika sorter att bottna själva grunden med. Och den ena är andiv som har en härlig beska som passar perfekt med osten. Och sen har jag vanlig bladsallad som jag tycker hör sommaren till. Ner med här i botten, toppa med den krämiga kycklingsalladen och sen så toppar vi med lite sidfläsk och valnötter.
Då var den färdig. En perfekt start på semestern. En krämig kycklingsallad gjord på färdiggrillad kyckling. Smaksatt med lite ädelost och så krispiga grönsaker till. Och imorgon då är Lisa här i mitt kök och bjuder på en dessert som kallas för Gino. Och på onsdag då drar Sverigeresan igång. Missa inte det.